Hej, som tänker på The Price. Budweiser Draft, available at O'Leary's, 1st of September. Vi utmanar män i hela Europa med ProGlide. Hur går det med rakningen? Se hur rakning kan orsaka obehag. Det är därför Gillette introducerar nya Fusion ProGlide. Wow, molto confortevole. Glidet är schön. Just doesn't pull. Magnifique. Fusion ProGlide har utrustats med Gillettes tunnaste blad någonsin för ett bättre glid och mindre drag och ryck. Job well done. Turn shaving into gliding and skeptics into believers. ProGlide, ProGlide. Nya Fusion ProGlide. Okay, girls. Let's do this. They're all huge. What about that one? Still too big. Too big. Excuse me, can I help? Do you have anything smaller? You mean bigger, no? Smaller. Smaller. You should lighten up. Köp en Coca-Cola Light och få 50 kronor rabatt när du handlar för 300 kronor på Sisters. End of an era, huh, Charlie? Let's face it, some dreams just have to die. Uh-oh. Whoa. Hang on a second. Incredible, huh? It's all your fault. Två och en halv män, säsongstart 10 oktober på sexan. Two and a half men, brought to you by Red Stripe. Ser du fram emot ett nytt avsnitt? All right, I think we're all set here. Det kommer bli explosionsartat. Wow, never seen that happen before. Simpsons och Family Guy, säsongstart ikväll 20.00 på sexan. 99 nya utmaningar väntar våra sargade kroppar. Och här kommer ett litet smakprov. Gå på planka. Gå på lina mellan två höghus. Krossa en bil med stridsvagn. Yeah! Bada i bearnaisesås. Ordna ett kollo. Ha biskägg. Alltså biskägg. Det här var ju idiotiskt. Ta bort den där pinnen, du stör dem. 99 nya saker med Erik och Mackan. Premiär ikväll 21.00 på sexan. Programmet presenteras av Xperia Ray och The Phone House. Ja, jag är redan trött. Och det är bara tisdag. Hur är det med dig? Känner du dig likadant? Hoppas alla premiärer ikväll pickar upp i alla fall. Först 2-0 män. Jag kanske blundar till lite. Det är väl okej.